Höger 3 minus 40. Vänster 3 nyper minus över grön 60. Höger 6 över litet grön 60. Varning, vänster 4 över krön i höger 5 sten inner halvlång nyper minus. Nyper minus 60. Vänster 5 minus öppnar och nyper 4 plus över krön 60. Krön, vänster 5 minus 40. Höger 4, vänster 5 över krön 80. Vänster 5 minus 50 och vänster 4 minus nyper halvlång, den är varnad. 80. Höger 4, 50. Höger 3 minus 60. Höger 1 i väg, skäl 120. Höger 1 här. Där framme. Vänster 4 plus 40. Höger 5, 100. Dubbelvarning, vänster 5 till fartdämpare, håll vänster. Till höger 5. Till vänster 4 över krön förbi vägskäl. Varning, nyper något mellan trä 200. Håll i! Håll i! 200, litet krön 80. Vänster 1 i vägskäl, varning, trångt. Vänster 1 där. Stort lyft, varning, mål. Nu så. Ja! Höger 1 i vägskäl. Höger 1 här, höger 1. Och så höger 1 och stopp. Fy fan vad nära. Jag tyckte så vänster 6. Här? Nej, där uppe vid trän då. Nej, fan. Jävla idiot. Fy fan.